Allt vårt kaffe är kravmärkt, odlat helt utan bekämpningsmedel. Jag är stolt över att kunna servera kaffe som både smakar bra och är kravmärkt. Vi vill inte bara servera en kopp kaffe som smakar bra. Den ska kännas bra också. Därför är allt vårt kaffe kravmärkt. Wayne's Coffee serverar bara kravmärkt kaffe. Välkommen! Kaffe du dricker på Wayne's är kravmärkt. Det innebär bland annat att våra kaffeproducenter tar ett socialt ansvar för sina anställda. När du beställer kaffe hos oss på Wayne's så bidrar du till mindre klimatpåverkan. Välkommen in på en kravmärkt kaffe. Allt vårt kaffe är kravmärkt. Det innebär bland annat ett skydd för regnskog och djurliv. Vårt kravmärkta kaffe bidrar till bättre arbetsförhållanden för kaffebönderna. Vårt kravmärkta kaffe bidrar till minskad klimatpåverkan. Så välkommen! Hej, jag heter Daniel Nordström. Jag är hållbarhetschef på Wayne's Coffee. Om du inte får kravmärkt kaffe på våra kaféer, då lovar jag att äta upp min egen skog.